Nu jävlar ska filmjäveln brinna upp här. Kolla, den här filmen är bra. Jag har tänt eld på en sportbilaga från Aftonbladet. Jag hatar sportbilagor. Det är jävla värsta jag vet. Men den här satans filmen, nu lägger jag på han på sportbilagan. Ska jag få se på satan. Ska den brinna i helvetet? För du vet, han har ju folk på jävla somna nu varenda. Nu är det färdig provtittat på den där Svensson, Svensson alltså. Nu jävlar ska den brinna. Så går det med filmer som gör att man somnar, vet du. Det är tråkigt.